vi en liten festa för nya lokalen som Udon Beauty 1 som ligger på Hagansvägen 67. Och den här är Udon Beauty 2 som ligger på Kogatan 35. Det ligger en liten i garaget i huset under vintern. Jag ska visa liten rummet. Så kan jag få i mig. Så här har vi. Och vi har även den här rummet som vi använder den här sängen till thai-massage som man kan använda till kunder som står. Det är lika bra här på den här platsen. Så ni är välkomna.